Så, Sofia, hur känns det att vara på Nilen för första gången? Det är fantastiskt, Erik. Allt är så annorlunda här. Berätta, vad har du sett hittills? Vi åkte förbi små byar och såg många palmer längs floden. Människorna vinkade till oss från stranden. Så trevligt! Var det varmt idag? Ja, det är mycket varmare än i Stockholm. Hur känns det att resa med båt? Det är lugnt och avslappnande. Jag älskar utsikten. Vattnet är blått och solen skiner nästan hela tiden. Åt du något speciellt på båten? Ja, jag provade falafel och egyptiskt bröd. Jättegott! Visste du att Nilfloden är världens längsta flod? Nej, jag visste inte det. Hur lång är den? Den är över 6600 kilometer lång. Oj, det är verkligen långt. Vi ser så mycket från båten. Såg du några djur ute vid floden? Ja, jag såg några fåglar och till och med en kamel på land. Har ni stannat vid några städer? Vi stannade i Luxor igår. Templet där var imponerande. Jag har hört om Karnak-templet. Besökte du det? Ja, det var enormt med så många gamla pelare. Folk säger att Egypten är som ett stort museum. Det stämmer. Historien finns överallt här. Hur är folket på båten med? Alla är vänliga och hjälpsamma. Jag har pratat med flera. Saknar du något hemifrån? Kanske svenskt kaffe. Men annars trivs jag bra. När slutar kryssningen? Vi är tillbaka i Kairo om 3 dagar. Jag vill inte att resan ska ta slut. Du får visa mig bilder när du kommer hem. Självklart. Det är så vackert att jag tar foton hela tiden. Jag är glad för din skull, Sofia. Njut av resan. Tack, Erik. Jag berättar mer när vi ses igen. Hej, Sofia. Hur gör man en riktigt bra picknick? Hej, Emil. Först, välj en fin plats, som här i parken. Ja, det är jättefint här. Vad ska man ta med sig? Mat, förstås. Små smörgåsar är alltid populära. Man kan också ta med frukt. Det är fräscht. Jag älskar jordgubbar. Passar det för en picknick? Ja, visst. Jordgubbar är ju klassiskt svenskt till sommaren. Ska man ha något att dricka också? Absolut. Juice, mineralvatten eller kanske hemgjord saft. Ska man tänka på något mer? En filt att sitta på är viktigt. Och kanske servetter. Och bestick. Är det nödvändigt? Det beror på maten. Men plastbesticken var bra. Vad säger du om att ta med kaffe i en termos?
Det är en toppenidé. Svenskar gillar fika. Man kan också baka kanelbullar. De är enkla att ta med. Bra tips. Vad gör man om det blir dåligt väder? Ta med ett paraply. Eller välj en dag med sol. Finns det några roliga spel att ha med? Ja, kubb är ju ett väldigt svenskt utomhusspel. Jag har spelat kubb hos min kusin i Göteborg. Kul! Man kan också ta med kortlek eller frisbee. Vad gör man med skräpet efteråt? Man tar hem allt. Det är viktigt att hålla rent i naturen. Är det okej att grilla här i parken? Inte alltid. Man måste kolla med kommunen först. Tack för alla råd, Sofia. Ska vi planera en picknick till helgen? Ja, gärna. Jag kan fixa bullar och juice. Jag tar med smörgåsar och frukt då. Perfekt. Glöm inte filten och kubbspelet. Det blir säkert mysigt. Svensk sommar är bäst ute. Jag håller med. Det här blir en fantastisk dag. Hej! Välkommen till vårt gym. Jag heter Anna. Hej Anna. Tack så mycket. Jag heter Erik. Är din första gång på ett gym? Ja, det är faktiskt min allra första gång. Det är spännande. Hur fick du veta om oss? Min vän Johan tränar här och rekommenderade er. Vad roligt! Vi har många olika träningsmöjligheter. Här ser du konditionsmaskinerna. Löpband, cyklar. Och där borta är det fria vikter. Ja, precis. Hantlar, skivstänger och kettlebells. Får jag träna själv eller finns det instruktörer? Vi har alltid personal här, mellan 7 och 20, på vardagar. Vill du ha ett personligt träningsprogram? Ja, gärna. Jag vill lära mig använda maskinerna rätt. Bra. Säkerhet är viktigt när man styrketränar. Vi kan boka en tid för introduktion med en tränare. Perfekt. Finns det gruppträning också? Ja, vi har yoga, spinning och corepass flera gånger i veckan. Jag har alltid velat testa yoga. Passar det nybörjare? Absolut. Vår instruktör Maria är jätteduktig och pedagogisk. Vad kostar medlemskapet per månad? Det kostar 399 kronor i månaden. Utan bindningstid. Låter rimligt. Kan jag använda alla delar av gymmet? Ja, allt ingår. Bastun är mycket populär. Särskilt på vintern. Bastu är typiskt svenskt. Jag har aldrig provat. Du kommer att gilla det. Perfekt efter träning för att slappna av. Hur gör jag för att boka pass? Du kan boka i vår app eller här i receptionen. Vill du att jag visar hur maskinerna fungerar nu? Ja, tack. Det vore toppen. Jag vill lära mig direkt. Vi börjar med löpbandet. Tryck bara på den gröna knappen. Okej, det verkar lätt. Hur länge rekommenderar du att springa? Det kan vara bra att starta med en kort
kortare stund, till exempel 10 minuter. När du känner dig bekväm kan du lägga till lite mer tid varje gång. Tack för hjälpen, Anna. Jag ser fram emot att börja. Hej! Jag vill beställa en tårta till ett födelsedagskalas. Hej och välkommen! Vad trevligt! Vad heter du? Jag heter Erik. Min dotter fyller år på lördag. Åh, grattis till henne! Hur gammal blir hon? Hon blir 7 år. Det är en speciell dag för oss. Vad roligt! Vilken sorts tårta vill du beställa? Har ni chokladtårta med jordgubbar? Ja, det har vi. Det är en populär kombination. Bra. Kan jag få en tårta för 10 personer? Självklart. Vill du ha någon dekoration på tårtan? Kanske en liten prinsesskrona. Min dotter gillar sagor. Så gulligt. Vi kan göra en sockerprinsesskrona ovanpå. Det låter jättebra. Kan ni skriva hennes namn också? Absolut. Vad heter din dotter? Hon heter Maja. Då skriver vi grattis Maja på tårtan. Perfekt. Hur mycket kostar det? En sådan tårta kostar 320 kronor. Okej. Det är ett bra pris. När kan jag hämta det? Du kan hämta den på lördag från klockan 9. Tack. Har ni några svenska bakelser också? Ja, vi har kanelbullar och prinsesstårta varje dag. Prinsesstårta är faktiskt Sveriges mest kända tårta. Ja, nästan alla älskar ju prinsesstårta här. Jag tar också 2 kanelbullar och tar med mig idag. Givetvis. Vill du ha dem i en påse? Ja, tack. Vad kostar bullarna? 2 bullar kostar 28 kronor totalt. Tack. Kan jag betala med kort? Ja, vi tar både kort och Swish. Perfekt. Jag betalar med kort då. Tack så mycket, Erik. Vi ses på lördag. Tack. Ha en fin dag. Hej! Kan jag hjälpa dig med något speciellt idag? Hej. Ja, jag vill måla om mitt sovrum hemma. Vad kul! Vilken färg tänker du dig? Nej, jag vet inte. Något lugnt. Kanske blått eller grönt. Bra val! De är populära för sovrum i Sverige. Vilket märke rekommenderar du för väggarna? Vi har Jotun och Beckers. Båda är väldigt bra. Behöver jag grundfärg före jag målar? Om väggen är mörk eller smutsig, ja, det är bäst. Okej, tack. Hur stor burk behöver jag till 15 kvadrat? En burk på 2,5 liter räcker oftast till 2 lager. Målar du även taket eller bara väggarna? Bara väggarna den här gången tror jag. Då räcker det.
Vill du ha matt eller blank färg? Vad är skillnaden? Matt färg döljer små fel bättre. Blank är lättare att torka. Jag tar nog matt färg då. Bra val! Har du penslar och rollers hemma? Nej, jag har inget alls. Vad behöver jag? Du behöver en roller, pensel för kanter och en färgtråg. Glöm inte maskeringstejpen för att skydda lister och hörn. Bra tips! Hur lång tid tar det för färgen att torka? Cirka 4 timmar. Men vänta helst över natten för andra lagret. Kan man öppna fönster när man målar? Ja, gärna. Det hjälper att färgen torkar snabbare. Visste du att i Sverige byter många färg 1 gång per år? Nej, det visste jag inte. Varför så ofta? Vi tycker om att förnya hemma och följa trender. Jag förstår. Har ni färgprover att ta med hem? Ja, här finns små burkar du kan testa på väggen. Perfekt. Då testar jag hemma innan jag bestämmer mig. Säg till om du behöver råd. Lycka till med sovrummet! Tack så mycket för hjälpen. Ha en bra dag. Tack detsamma. Välkommen tillbaka till oss i Uppsala. Hej! Jag skulle vilja veta mer om era hotellpaket. Hej och välkommen. Självklart kan jag hjälpa dig. Vi har 3 olika paket. Bas, komfort och premium. Vad ingår i baspaketet? Baspaketet inkluderar bara rummet och gratis wifi. Okej. Vad är skillnaden med komfortpaketet? Komfortpaketet, det har frukostbuffé och sen utcheckning. Vad kostar komfortpaketet per natt? Det kostar 200 kronor mer än baspaketet. Och premiumpaketet då? Premium inkluderar middag, spa och utsikt över sjön. Man får även gratis parkering med premium. Det låter lyxigt. Är spat stort? Ja, det är ett av de största spaanläggningarna i regionen. Finns det någon rabatt om man stannar flera nätter? Ja, du får 10% rabatt om du bokar minst 3 nätter. Vilken tid serveras frukosten i komfort och premium? Frukosten serveras mellan 7 och 10 varje morgon. Kan man få vegetariska alternativ till frukost? Ja, vi har alltid vegetariska alternativ. Vad är typiskt svensk frukost här? Vi serverar till exempel knäckebröd och sill. Oj, sill till frukost. Intressant. Ja, det är ganska vanligt i Sverige. Kan man uppgradera sitt paket efter incheckning? Självklart. Säg bara till i receptionen så ordnar vi det. Finns det aktiviteter i närheten av hotellet? Ja, man kan promenera längs sjön eller låna cykel. Erbjuder ni guidningar i staden?
Vi hjälper gärna till att boka en guidad tur om du vill. Vilket paket brukar gästerna välja mest? Komfort är populärast. Men många uppskattar premium. Särskilt på sommaren, när spat är extra fint. Jag funderar faktiskt på premiumpaketet. Vad roligt! Vill du boka för flera nätter? Ja, jag vill boka 3 nätter med premium, tack. Perfekt! Jag hjälper dig direkt. Hej! Visst är det fint väder för att arbeta i trädgården? Verkligen. Det känns som en perfekt dag för odling. Det här är faktiskt mitt första grönsaksland. Vad roligt! Vad har du planterat här? Jag har sått morötter, sallad och rädisor. Och där borta växer lite potatis. Vad spännande! Har du odlat innan? Nej, aldrig. Jag lär mig mycket varje dag. Det sägs att jordgubbar trivs bra i Sverige. Ja, nästa år vill jag prova att odla jordgubbar också. Har du haft några problem med skadedjur? Några sniglar, men jag plockar bort dem varje kväll. Jag har hört att kaffe mot sniglar kan fungera. Intressant. Det måste jag testa. Tack för tipset. Hur ofta vattnar du grönsakerna? Jag vattnar dem varje morgon. Speciellt när det är soligt. Har du själv haft odling någon gång? Ja, när jag var barn odlade vi tomater i Växjö. De blev alltid extra goda på sensommaren. Jag hoppas mina grönsaker smakar gott i höst. Det är något speciellt med att äta egen skörd. Ja, det känns faktiskt riktigt härligt. Har du låtit barn eller grannar hjälpa till? Min systerdotter hjälpte mig att plantera salladen. Vad mysigt. Det blir roligare när man är flera. Ja, och det är ju lärorikt för barn att se saker växa. Visste du att allemansrätten låter oss plocka vilda bär? Ja, Sverige är fantastiskt så. Man kan plocka blåbär överallt. I år ska jag också gå ut i skogen och leta svamp. Hoppas du hittar kantareller. De är en svensk favorit. Tack! Men först väntar jag på min egen skörd här. Lycka till med odlingen. Hoppas du får mycket att skörda. Tack så mycket. Det var trevligt att prata med dig. Hej Anna, kan du hjälpa mig med att planera en resa? Självklart, Erik. Vill du resa billigt, eller hur? Ja, jag har liten budget. Men vill ändå resa någonstans. Bra idé. Vart vill du åka? Har du några platser i åtanke? Ja, fundera på Köpenhamn eller Oslo. Vad tycker du? Köpenhamn är nära och kan vara billigt med tåg. Oslo är lite dyrare, men mycket vacker. Hur bokar man billiga biljetter till Köpenhamn? Kolla på SJ:s hemsida.
där finns ibland billiga tågbiljetter. Bra tips. Finns det billiga hotell i staden? Ett vandrarhem är ofta billigare än hotell. Du kan också hitta billiga rum på Airbnb. Jag har aldrig bott på vandrarhem. Hur fungerar det? Man delar rum med andra resenärer. Det är lite som ett internat. Perfekt för att träffa nya människor. Kul! Hur gör man med mat för att spara pengar? Köp mat i mataffärer istället för att äta ute hela tiden. Smart. Finns det billiga saker att göra i Köpenhamn? Ja! Till exempel är det gratis att gå i botaniska trädgården. Strosa runt i Nyhamn och titta på färgglada hus är också gratis. Jag älskar att fotografera. Är det okej där? Ja, absolut. Många fotografer gillar Nyhamn. Hur tar man sig runt billigt i staden? Hyrcyklar är både populära och billiga i Köpenhamn. Ja, bra idé. Kan jag fråga, hur gör du när du reser billigt? Jag planerar alltid i förväg och undviker högsäsong. Jag kollar också efter gratis evenemang och museer. Det låter smart. Vet du ett bra museum i Köpenhamn? Nationalmuseet har gratis inträde för unga under 18 år. Synd att jag är äldre. Men tack för tipset ändå. Ingen fara. Det finns ofta rabatter för studenter och pensionärer. Jag ska fråga om rabatter. Tack för alla råden. Varsågod, Erik. Lycka till med resan och ta många fina bilder. Hej, Erik. Hur var din första semester med hyrd lägenhet? Hej, Anna. Det var spännande och lite nervöst i början. Berätta. Var hyrde du lägenheten? Jag hyrde en liten stuga i Smögen vid kusten. Smögen. Så vackert på sommaren. Var det dyrt? Inte så farligt. Jag hittade ett bra erbjudande online. Var det svårt att boka? Jag är alltid lite osäker. Nej, det gick ganska lätt. Allt var på svenska. Vad kul! Hur såg stugan ut? Den var mysig. Med ett litet kök och en stor soffa. Det fanns också en uteplats med utsikt över havet. Wow! Blev du nöjd med sängen? Ja, sängen var mjuk och bekväm. Jag sov gott varje natt. Hade du några problem under vistelsen? Vattnet i duschen blev kallt ibland, men annars var allt bra. Kunde du laga mat där? Ja, jag lagade fisk och det var supergott. Fångade du fisken själv? Nej, jag köpte den på torgmarknaden i Smögen. Det är populärt med fiskmarknader i Bohuslän. Ja, och skaldjurssoppa var deras specialitet. Fick du träffa några lokala? Ja, grannarna var jättetrevliga och gav bra tips. Pratade du mycket svenska med dem? Ja,
Och de hjälpte mig också med språket ibland. Låter som en bra chans att öva svenska. Verkligen. Jag lärde mig några nya ord också. Hade du med dig allt du behövde? Ja, men jag glömde min laddare. Fick köpa en ny. Det händer alltid när man reser. Sant. Men annars gick det smidigt. Rekommendera stället. Jag vill också prova att hyra någon gång. Gör det. Det känns nästan som att bo där på riktigt. Tack för tipsen, Erik. Nu är jag mindre nervös inför min första gång. Hej! Välkommen till vårt camping. Hur kan jag hjälpa dig? Hej! Jag vill boka en plats för 2 nätter, tack. Absolut. Vill du ha plats med el eller utan el? Med el. Tack, vi har en husvagn. Vad bra! Hur många personer är ni totalt? Vi är 2 vuxna och 1 barn. Okej, då skriver jag in det. Vad heter du? Jag heter Anna Lindberg. Tack, Anna. Kan jag få ditt telefonnummer? Ja, det är 0701 2345 67. Tack så mycket. Behöver ni hyra sängkläder? Nej tack, vi har egna sängkläder med oss. Perfekt. Incheckning är från klockan 15. Bra! Finns det en lekplats på området? Ja, en liten lekplats finns nära receptionen. Vi har också en minigolfbana om ni vill spela. Åh, vad roligt! Det gillar min son säkert. Bra. Frukost finns att köpa i kaféet varje morgon. Vad kostar frukosten per person? Det kostar 60 kronor för vuxna och 35 för barn. Tack! Finns det dusch och toalett nära vår plats? Ja, servicehuset ligger ju bara 50 meter bort. Toppen! Får vi grilla vid husvagnen? Ja, men tänk på att alltid använda grillplatsen. Det ska vi göra. Hur betalar jag för platsen? Du kan betala med kort eller Swish i receptionen. Jag betalar gärna med kort nu direkt. Självklart. Här är din nyckel till bommen vid infarten. Öppettiderna i receptionen är 8-20 varje dag. Vad bra! Finns det något speciellt att veta om området? Ja, älg kan ibland synas på morgonen, nära skogen. Oj, vad spännande! Det har vi aldrig sett förut. Då hoppas vi att ni får en riktig naturupplevelse här. Tack så mycket för hjälpen och all information. Varsågod. Välkomna och ha en fin vistelse, Anna.